Nu ska vi gå lite längre tillbaka i musikhistorien och knyta ihop säcken med Anna Koka Fem Ägg och Värdhuset. Strax innan julen 1970 så var det två bröder som skickade in ett band till ett radioprogram som hette Bandet Går. Känns det igen? Det var ett program för hemmalirare som kunde skicka in egen musik. Och med lite tur så blev låten spelad i radion. De båda bröderna kom från nordvästra Skåne. Och de kallade sig för Hegbert Bruses tavelramar. Det är nästan... Ja. Vi ser. Ja. Den ena av bröderna var född 1950 som jag. Den andra 1956 som min bror. Och låten de spelade var denna. Om ni tycker jag undviker er, så har ni rätt. Det gör jag därför att ni luktar snett. Om jag med handen hötter, så beror det på era fötter. Ni måste tvätta dem, det befaller jag om. Jag vill gå före er i varenda affär. Det är jag som har pengarna, jag bestämmer. Jag som beordrar, och det är jag som fodrar, att ni inte säger hej utan bugar djup för mig. Har ni sett min nya kostym? Det var mysigt.